Hei, vi stande inn i det til jeg eneste sommerdøen når det regner utenfor, så vi er ferdig inn at filma Hetta Bråte. Hette her en skotare som vi får omvalde det. Det en VGA-skotare fra Tihansen. Det i verleggen et merke som kinesisk, som Tihansen er korsutt, sånn av VGA-branding også. Det en 45 skotare som sverar till en el skotare, nej en bensinskotare som i 45 kan köra 45 km per timme. Stötten är så en medium, alltså ute i mina län är det 1 meter 8 fot 6 fot 8 fot så lägger det och kan vara sin tropel ta i kvar helt stilt och ska köra stä så kan rådet komma i knöjna. Men för att landa som är några minnen till att inte tropla inte och du kan ju köra fötterna nio men du kör så sent att du har brukt för att vänta så kraftigt. Hesen røkker en 30 km. Og det som er særlig ved hesen at prøyseren heter eierne av hesen har kjøpt han til førre ur Danmark fra Tihansen. Og samlet kostnader ble om lei 11 000 kroner ved MVG. Og akkurat for prøtt og knallerste skoter, da fast ikke MVG i atter som du gjør ved elbilen til dømes. Men prøyseren er stadig øl og laver. Så 11 000 för en elskotare och rökar en 30 km det fint till bojakorring och ute i bygd och ganska mittelbygd där snar. Och löjer upp på en 5 timmar och häver annars blinkljus och allt det där funktionerna är i så han är godkänd till att köra här. Att han är att visst du nu är till att du tar damer sig olja från skotaren men där damer är konceptet av en elcykla. Men tog mig väl att cykla. Så röcker det sen här till ändamålet. Det här kommer så att säga 80 år förresten ner. Han är inbyggt Bosch-motor. Och batterier och här. Omtryckt och sitter. Det här kanske att ta ut. Det kan du visa att det kommer att anlöta. Det är faktiskt det här ur. Och bruk den samma löran som du kan annars sätta till. Bara här och skotar någon. Det kan så sätta till balleroi inne vid hus. Så du behövs inte ha en förlängdkärlätning ut till skotaren eller annat. Du kan ta balleroi in i byn eller hus eller i ägstna. Ja, självpositionen när jag sitter nu är det som jag nämnde Johan är sen där större och långt och jag ser kvar knäna upp här nu och ska la vänta så kan det vara knäet som roi. En mat det man kan ge att här kvar knä in mot kornör och klämma sen samman. Ett lat och köjer vi benen och nere att och köra eller spekla då i bruk för att vänta nek. Ta dig vanligt kör så vänta du smär när det här vi vandrar. Minst, ja. Men annars är det fint plats till benen och sitt position och det är super. Vanlig ljus och längdljus ner LED framför er. Blinkaren jag är rättligt säker på är vanlig glöp här. Han har skivbremsen framför det och trommelbremsen i attan för det. Det är, som jag nämnde, ser man vi kommer att visa motorer nästan här. Så har han Bosch-motoren som är nok til at vi til Hansen har valgt å oppgradere av sånne kinesiske meshen og sånt her, og brandet selv. Og som vi gjør til skått, og nesten så har du alltid en ganske under setersnån, og det har vi resten eisene. Det er ikke den største gangslen, men tror jeg kan hava som det er i hest for en regnklær nede i øyet, regnbukser. Og så er det bare roier som fyller det meste faktisk her. Og du har løystykket som her oppe. Og skal du ha batteriet inn, så skrur snærmen nesten her, holder batteriet ur, og så setter man det samme stikket som du bruker skoteren her, bare her, hvis du skal ta det inn. Så kan man køre det ut der, så er det så lett som køre her. Nye røy. Klikk, så er det Jordan. Og skoteren er klar å bruke. Allt i allt är äckliga gåor skotare för pengarna. Rallyker skotare till bojakorring. Kör cirka 20 km ner efter Bretton-Brekon och annars upp i 45 km i timmen och slutt.